Youngsters julkalender. Idag är det den 16 december och det betyder att det är avsnitt 16. Logiskt, va? Vi börjar ju på ett. Vi ska väl tända ett ljus såklart så att vi får lite mysig stämning här. Kolla, kolla. Så, fint. Kolla här. Idag har jag en jättecool bil här. Har ni sett? Det är en Ferrari Barchetta. Fast det är ingen riktig bil eller så, men det är fruktansvärt snabb bil här. Men jag tror inte att det är en bra bil att ha på vintern. För att det är, den har inga dubbdäck i alla fall. Men den är snygg, så den får stå lite igen. Är det inte katten Lazarus så är den Ferrari. Kan det vara? Nu ska vi se, vad hände på kalendern igår? Jo, det var ju då... ska vi se, så jag inte säger fel här. Jo, det var ju Elisabeth och Zacharias barn som föddes. Kommer du ihåg? Hon var ju och hälsade på hos Josef och Maria. Och på natten började hon få verkar. Alltså det gör ont i magen. Och då vill bebisen ut. Och Josef han kunde inte vara med på det. Så han fick vakta dörren. Och så skulle han ju vaka och be utanför den. Men han somnade ju. Men det föddes en liten pojk. Spännande. Nu ska vi se vad dagens avsnitt handlar om. Avsnitt 16. Då ska vi se. Tänk att lille pojken föddes. Vilken grej. Äntligen fick han se världens ljus. Ett litet gossebarn. Elisabeth och Zacharias var föräldrar till en liten pojk. Men namnet vet vi inte än. Det får vi kanske veta om 8 dagar. Kanske skulle han heta Zacharias efter sin far. Ja, vem vet. Hur som haver så var Maria nu ganska långt gången i sin graviditet. Och det började bli dags för ett besök hos barnmorskan. Maria visste att på måndagen var det dropp in hos stadens barnmorska. Så hon tänkte kika förbi framåt eftermiddagen för att se om hon hade tid för Maria idag. Det hade hon. Maria, den benådade, varsågod. Kom här. Så Maria, varsågod. Det är ju lite nervöst detta. Och det behöver du inte vara, Maria. Det är första gången du är här. Ja. Då ska vi känna på magen och ta ett blodtryck och lyssna på det lilla barnet. Det går bra. Ja, då lägger jag mig här då. Varsågod. Tack. Maria, nu hissar jag upp sängen här lite så ska jag lyssna på din mage och kontrollera ditt blodtryck. Okej. Så ser vi att det är bra. Du bara slappna av nu, Maria. Så sträcker du ut armen där så sätter jag på den här skäppen. Han ska heta Jesus. Men vad sa du? Han ska heta Jesus. Ja. Ja. Det är Guds son faktiskt. Det är Guds son där i magen för att det kom en ängel till mig. Och sa att jag skulle bli gravid genom den heliga ande. Och så blev jag det. Det tycker jag är jättehäftigt. Nu lyssnar jag här. Det var ett ypperligt bra blodtryck, Maria. Så att, det var skönt att höra. Kan du lyssna på Jesus blodtryck också? Nej, inte på blodtrycket kan jag lyssna, men jag lyssnar på hans hjärtljud. Okej. Okay. Ja. Tänk att det är Guds barn. Här inne. Precis där. Ja. Nu kan du få lyssna. Ja, Maria, det är väldigt klara, höga, tydliga hjärtljud. Jag har sällan lyssnat på så klara ljud och höga toner faktiskt. Det var roligt att höra. Är det för att det är Guds barn, tror du?
Vilket starkt barn du har i magen, Maria. Ja, det är det. Han är frisk. Det är det verkligen. Lille Jesus. Jag är så lycklig. Tänk att jag har ett underbarn i min mage. Tänk att jag och Josef ska få gosa med detta barn och bara älska det och pyssla om det. Och jag undrar om jag kommer klara det. Det är ju ändå ett underbarn. Han kanske kan göra precis vad han vill. Tänk om han inte lyssnar på mig, eller tänk om han springer iväg när vi är i templet. Tänk om han får för sig att han ska gå för långt ut på vattnet, eller tänk om jag inte klarar av detta. Tur att jag har Josef som kan säga till på skarpen när jag inte kan det. Och lilla Jesus, jag vill bara krama dig och pussa dig och bära dig. Och kan inte du komma fram nu innan vi åker till Betlehem? Det vore så bra, mitt lilla underbarn. Maria, hej. Det är jättebra. Gjorde det? Ja, det är ju inte så konstigt. Det är ju Jesusbarnet. Det är faktiskt inte konstigt alls. Nej, det var ju det jag sa. Ska vi gå hem nu och äta bullar? Ja. Kanelängor kanske. Då går vi.